Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Det har blivit ett lite annorlunda avsnitt. Jag lyckades åka på lunginflammation på båda lungorna här för ett tag sedan. Så jag har varit ganska mör om man säger så. Inte kunnat gå ut och göra något. Jag blir fortfarande andfådd av att fixa lite ved. Så, det är lite tid för att bli bra efter det. Så idag tänkte jag göra något lite annorlunda. Vi kommer titta på... Jag samlar ju även på knivar. Förutom att jag gillar att använda dem. Mitt mål är ju bara att ha knivar jag kan använda mig av. Men sådana här mål och regler uppfyller man ju inte alltid. Så det händer ju att jag köper lite annat också. Och då har jag väl sagt så här att om jag inte köper något jag kan använda mig av, då ska jag köpa riktigt onödiga knivar som är roliga att ha i alla fall. Så här blir en titt på en sån kategori kan man säga. Och det är min lilla samling av knivar från italienska AGA Campolin. Riktigt fina italienska knivar. Först ut en ganska liten kniv. Det är en lilla Piccolo. En som sagt liten kniv med skollor i buffelhorn. Och bladet är i det för sådana här knivar. Åtminstone hyfsade en 690 CO. Så trevlig liten kniv. Nästa ut är Dominus. En trevlig liten kniv med så här malteserkors gard. Skollor i brasilianskt buffelhorn och stålet här är något rostfri variant. Inte helt ovanligt på den här typen av knivar. Inte de finaste stålen ofta. Den här är 23 cm lång, det vill säga 9 tum. Vilket är lite standardlängden på den här typen av knivar. Eller det finns ju flera, men en av standardlängderna. Näst på tur är en klassisk jaktformad kniv. Det är Diana. Med det klassiska jaktformade bladet. Skollor i europeisk hjorthorn och ett stål i 440C. En riktig klassiker. Och även det här får ses som ett hyfsat stål för den här typen av kniv. Precis som Dominus innan har den ett klassiskt level lock. En mycket populär låsmekanism på den här typen av knivar. När det kommer till låsmekanismer är annars det kanske mest kända ett sån här bolster lock där man lyfter den här plattan genom att trycka på bolstret. En klassiker helt enkelt här på det här är ingen AGA Campolin utan en Frank Beltrame, ett annat lite större italienskt märke i en lite lägre kvalitetsklass. Näst på tur har vi en Sicilian Fighting. En 30 cm lång kniv, det vill säga 12 tum. Också en av de här klassiska längderna på den här typen av knivar. Har ett ringlock, en av de äldsta låsmekanismerna på den här typen av knivar. Skollor i Cocobolo-trä. Mycket trevlig. Här kan man även se en riktigt klassisk bladform i form av det här bajonettbladet. Det vill säga en ägg här nere och sen en falsk ägg här uppe halvvägs eller lite mindre än halvvägs. En del av de här knivarna är ju försedda med en sån här säkerhetslåsning. Det här är handgjorda italienska knivar och de här låsningarna brukar funka så där får man väl säga. Den här är ju helt okej, absolut, men vanligtvis stöter man ju på antingen lås som är alldeles för hårda eller som det här kanske ännu vanligare där det rör sig av ren friktion.
en del limmar eller gör något annat för att fästa de här. Men ja, man får ju ta en handgjord kniv för att vara det. Så det är väl okej. Sist ut är en Zero. En liten modernare kniv, eller i modernare tappning kan man säga. Den här kniven har skållor i G10 och ett blad i N690 CO. Så hyfsade material, och här handlar det även om lite bättre passform än de här knivarna i traditionella material. Ett inverted level lock på den här. Riktigt trevlig. Jag har ju också pocket clip som går att ta bort om man tycker att det är snyggare utan det, och lägga in en liten iläggsplatta. En trevlig modern take på den här klassiska italienska kniven. Då tackar jag för mig för den här gången. Den här lilla titeln på AGA Campolins fina italienska knivar. Hoppas att det blir en lite mer normal video nästa gång, men det är ju som det är. Men jag hoppas i alla fall att vi ses nästa gång. Vi tror det. Hej då!